Hej! Johan heter jag, Wiklund, spelar bas från Mån i Norrköpings symfoniorkester. Och det här är Johannes Brahms. Och vi ska spela hans första symfoni. Jag tänkte berätta lite om hur det är att spela trombon i Brahms första symfoni. Man kan tro att den ligger oss väldigt varmt om hjärtat. Det är därför jag har valt att prata om just den symfonin. Men det är lite mer så att den ligger som en ganska tajt snara runt halsen. Eller lite tryck över bröstet kan man säga. Det som händer i Brahms första symfoni är att vi som trombonister inte gör någonting i de första tre satserna. Sen så kommer en helt exponerad fin trombonkoral som håller i sig fem takter innan första hornet kommer in och tar över melodin där. Och de här fem takterna, de kostar ganska mycket på psyket kan man säga. Får man tänka att vi har suttit i 28 minuter och väntat också. Det ska stämma perfekt, man ska ha jättebra flöde, det ska vara bra ansatser och man har fem takter på sig att övertyga publiken om att vi har suttit där i tre satser bara för att vi är så bra. Eller något. Och sen kommer första hornet. När man väl har avklarat det där, då kan man äntligen snappla av och njuta av sina kollegor. Så när ni nu kommer på konserten, vilket jag hoppas ni gör, så glöm inte bort att lyssna på våra kollegor de första tre satserna. Men sen så får ni liksom hålla tummarna för trombonsektionen sådär 2,5 minuter in i sista satsen ungefär, där då vi börjar sitta på nolla. Välkomna och välkommen du också.